på er allihopa. Gott nytt år! Om du missade fyrverkerierna på nyår så är det inga problem. Vi har sparat lite fyrverkerier. Kolla! Ska vi räkna fyrverkerierna tillsammans? Räkna med mig. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fyrverkerier. Wow! Hjälp! Vad rädd jag blev. Okej, nu ska vi se vilka olika färger det finns på fyrverkerierna. Lila, rosa, röd, vit, gul, grön, blå. Vilka fina färger! Nu tycker jag vi njuter av lite fyrverkerier. Ha det så bra och var snälla och var glada.